Välkomna hit till Hembygdsgården i Malå och Malå dragspelsklubbs första försök till att ha en spelmansstämma. Vädret kan man ju inte egentligen klaga något mycket på. Det är ju fantastiskt. Välkomna publiken först. Och sen musikerna som har kommit hit från när och fjärran. Från norr och Västerbotten, från Finland och från Ryssland. Vi ska få mycket fin musik här idag. Den enda utav, tror jag, våra gäster från Finland och Ryssland som sitter och ska spela i allspelet är Petri Makkonen. Han har en grupp med sig, ungdomar, som ska underhålla lite grann sen idag här. Och samma gäller ju då för Andrei Dmitrichenko som står där borta. Han har också en grupp från Medvedsjegorsk, från Malås vänort i Karelen. Och sen har han frun med sig också, Marina, som står bredvid han där. Hon är också ganska duktig på dragspel. Hon har ju spelat tidigare både i Rök och i Adak och sådär så. Jag tror inte att jag ska säga så hemskt mycket mer, utan vi kör igång med allspelet. Och då blir ju Lars Göran ta över micken.